Ja, så där Putte, 1-1 här nere mot Limhamn Bunkeflo 07. Vad säger du om matchen? Jag vet inte riktigt, vi börjar ju väldigt dåligt. Jag tror vi ligger under med 1-0 efter 3-4 minuter. Sen så jobbar vi oss in i matchen, gör 1-1. Tycker vi är väldigt på gång, skapar väldigt mycket chanser. Känns hur bra som helst. Sen tror jag halvtidsvilan kom lite olägligt för vår del, för vi var på gång. Sen vet jag inte vad som hände i andra halvlek. Vi hade inte mycket att komma, men vi kämpar ju. Men vårt spel kom av oss, och jag vet inte riktigt varför. Jag har ingen bra förklaring. Skapade några chanser, men alldeles för mycket som försvinner. Ja, du blev utsedd till matchens lirare. Vad tycker du om din egen insats? Oj, oj. Jag tycker jag har gjort betydligt mycket bättre matcher, så det är ju kul att få en sån utmärkelse när man inte är på topp. Det är en tröst tycker jag i alla fall, men jag är jätteglad för det. Man känns lite sådär när vi ändå får 1-1, så då, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är jag bara glad att få det. Och nu är det hemma mot Kristianstad här på söndag. Hur är läget i truppen och hur tänker ni här framöver? Jag vet inte riktigt, vi kommer bara köra på som vanligt. Vi har haft mycket flyt, vi har inga skador, ingen avstängning. Vi har ju full trupp, så möjligheterna till att göra en kanonmatch där är ju perfekta. Vi har ju saknat ingenting. Så plus att vi, tycker jag, höjer oss alltid några snabbt när vi spelar på vårt konstgräs. Så att, jag tror det kan bli en kanonmatch, betydligt bättre än den här. Ja. Så jag tror att vi får vara nöjda med en poäng, en pinne här nere i Malmö. Så får ni ha det så bra här, resan tillbaka till Borås. Detsamma, tackar.